35 andar om et kompisjeng fikk på en kafeteria. Nogra bestiller kaffe for 16 kroner per kopp, og nogra bestiller kaffe latte for 24 kroner koppen. När notan kommer är den på totalt 296 kronor. Hur många drack kaffe respektive kaffe latte om det de var 15 stycken som fickade? Om vi tänker så att X som drack kaffe. Om de är 15 totalt naturligtvis 15 minus X ska vara den som är kaffe. Det med C. Plötsligt. Kaffe. Latte. Latte. Så. Och totalt tillsammans ska vara 296 kronor. Okej, okay. Så hur mycket kostar kaffe? Det var 16. Och hur mycket kostar kaffe latte? Det var 24. Så, gånger hur många som har är lika med 296. Okej, okay. Så 16 multiplicerar med hur många som har beställt kaffe. Sen 24 multiplicerar med hur många som har beställt kaffe utöver de som har kaffe latte. Utöver de som har beställt kaffe, om man säger så. Så 16x, det är 24 där, vi multiplicerar in. Så har vi 24 plus 12, 36, 360. Subtraherar med 24x, är lika med 296. Alltså, 24 multiplicerar med 10, nej 24 bara. Är lika med 240. Sen 24 multiplicerar med 5 är 120. Ja, 320. 360. Okej. Då har vi 16, 24, negativ 8x. Om vi adderar båda led med 3, subtraherar, inte adderar. Om vi subtraherar båda led med 360. Det här är 0, så har vi negativ 8x är lika med 360 dividerat. Nej, subtraherar med 296. Varför dividerat? Subtraherar med 296. Det är 4, 5, 6. 64 är lika med 64 negativ. Subtraherar vi båda led med 8. Negativ 8. Då har vi x är lika med 8 stycken som drack kaffe. Det vill säga 7 stycken som beställde eller drack kaffe. Latte.